Nu kommer vi till området viktminskning. Och då kan jag säga med en gång att det här är ett fruktansvärt känsligt ämne. Jag tittar på Monique. Tack Monique för att du kom innan, för du vet hur jag känner det. Att prata om vikt är väl det absolut svåraste man kan göra. Om man då igen inte har Tommy Runessons kurva, då har man liksom inget att skämmas för, förstår ni? Det jag kommer att göra nu, vilket känns lite skräck... Det är med skräckblandad förtjusning jag gör det här. Jag kommer visa er min viktkurva. Vi som inte lyckats, vi vet att det här är inget kul. Och nu börjar jag liksom, nu börjar jag trumma här, förstår ni? För jag vet ju inte hur ni kommer att reagera. Men jag vill säga till er som sitter här inne, ge inte upp. För att om jag har lyckats, och jag är inte klar ännu, det vet ni ju, det är bara att titta på mig så ser ni att jag har många kilon kvar. Men om jag ändå har lyckats vända den här trenden, kan vi väl säga då. Då kan alla. Och det här, det är nu mina goda råd kommer att börja här som små pärlor på ett radband. Lär dig analysera det du gör. Läs inte och titta inte i första hand på vad andra gör. Utan lär dig analysera det du själv gör. Här har jag chansen, för att det här är min föreläsning och jag säger precis vad jag vill och ingen kan säga att jag har fel, för det här är vad som gäller mig. Var fruktansvärt skeptisk till alla LCHF-recept.